Hallå, hallå. Här kommer en teknikövning som jag tycker är lite bra för er som har börjat spela ackord med höger hand. Komp med vänster hand. Och melodi samtidigt i höger handen. Ni som spelar typ baston, ackord och melodi. Och den här teknikövningen går ut på att man spelar håller ner tumme och pekfinger, vilket ni oftast gör med ackordstonerna, och så spelar ni melodin här uppe lite grann med de andra. Och övningen är lätt att komma ihåg. Det ser ut så här att ni spelar en treklang, men ni gör det på här sättet. Ettan, tvåan, fyran. Är ni med? Så att de här två får vara lediga. De ska göra lite annat. Funkar det så här? Ni spelar treklangen. Och så flyttar ni upp ett knäpp. Ofta när man övar teknik, då övar man det här med båda händerna. Alltså att man övar vänster med samma övning och spegelvänt och så. Det tycker inte jag är nödvändigt, för det är väldigt sällan ni spelar den här typen av melodi med vänstern. Det händer ju inte, va? Utan det här är en högerhandsgrej, den här träningen faktiskt. Man kan också vända den. Jag tycker den blir lite mer musikalisk om man vänder den på det här sättet. Vi börjar likadant. 1, 2, 4. Kan ni passa på att träna med baston till? Jag kan testa kvintackord till. Jag kan bryta kvinten. Och ni kan spela 1-5-8 om ni vill. Den övningen tycker jag är superbra för er som just håller på med den här ackorden. Sammanfattningsvis. Antingen på det sättet eller någon av de två. Ni kan blanda också. Det spelar inte så stor roll. Kör den. En oktav upp, en oktav ner. Två oktaver upp, två oktaver ner. Gör den långsamt och försök att få tonerna samtidigt så att ni inte har... Ta ackordet på en gång. Metronom kan vara bra att ha efter ett tag. När ni kan den. Så att ni spelar i tempo. Lycka till med denna. Hej hej.